bara ny vecka i Café Umeå utan Ulf Johansson som brukar sitta där. Men hela resten av bandet, han har fått ledigt nämligen kanske jag ska tala om. Resten av bandet är här naturligtvis och publiken är här och ni är här och jag är här. Så att det ska bli så trevligt. Och dessutom har vi en bra samling musikanter här ikväll också. Det är nämligen så att vi har två grupper kan man säga. Först har vi den gemytlige Tord Åman som är här. Som reser land och rike kring med husbil, fru och dragspel. Han ska spela för oss och sen har vi en grupp med rocktjejer. Fyra unga tjejer som har ett rockband, Explain. De ska snart få visa vad de kan. Och Kim Stenlund är här, hon ska snart få visa ägna oss musik igen. Det är ju så att vi gillar ett tvära kast i det här programmet och för en liten stund sen så var det rock. Och nu så ska vi ha Tord Åman på sitt dragspel och med en egen komposition som han kallar för Lapp. Porten. En, två, tre, en, två. Tack Tord. Tack, välkommen hit. Ja, det var snällt. Ja. Ja, jag har varit ute i din husbil och hittat, hittat flera lapportar. Ja. Va? Vad menar du? Ja, den här. Mm. Är den inte snygg? Och den här... jag menar tavlan alltså. Och inte nog med att du komponerar, du målar också lapporten. Jo, men vet du, jag tror det tillhör det här att man skapar ju hela tiden. Man skapar musik och man skapar i, när man är ute i naturen så här. Ja. Så det är underbart. Och lapporten är ett av favorittillhållen. Och husbilen ett annat, vad jag förstått. Ja. Men vet du att om du tycker att jag är lite återhållsdragen idag så är det nämligen så. Förstår jag var i Övik igår och sjöng. Ja. Och det var så fantastiskt trevligt publik. Där också. Hörde ni det? Och i alla fall så tänkte jag, nu ska jag ta och testa de här människorna. Så mitt under själva programmet så stannar jag upp. Och så frågar jag de här publiken på sjukhemmet. Tycker ni att jag sjunger bra? Då var det en äldre man som satt i en rullstol. Han reste på sig lite grann och så sa han. Hör du Åman? Gosse, om vi skulle gappa som du. Då har vi fått din spruta för länge sedan. Ja, vi får höra dig gapa lite senare. Alltså det är sjukhem och sådana ställen som du åker far runt på med din husbil runt hela Sverige. Jag måste säga att det är en underbar publik jag möter där. Ja. Men det är klart, sen när det blir sommar och fint väder, då åker vi ut i buskarna på marknader och säljer tavlor. Hur blir det att bo i bilen sådär då? Jo, men det är underbart. Jag har en underbar hustru som ser till så att jag får god mat. Och, och så sköter hon ljudet har jag hört också på. Så ni jobbar ihop också. Ja, blir ni inte trötta på varandra?
Nej, gud. Vet du, antingen så växer man ifrån varandra eller också växer man ihop. Och vi faktiskt växer ihop. Igår när jag var i Övik, du vet, det inträffar så mycket när man är ute så här. Och när vi var på servicehemmet där i Övik så efter programmet så kom det fram en äldre dam och så sa hon: "Hörde Åman, jag skulle gärna vilja köpa en grammofonskiva av dig." "Ja men tack snälla du", sa jag. Och sen när hon kom och hämtade den så frågade jag: "Vill du att jag ska skriva min autograf på den?" "Nej gosse, det kan jag göra själv", sa hon. Ja, men det är ju trevligt, eller hur? Tack Tor, vi får höra dig både... Nej, det blir ingen mer dragspel idag. Nej. Men du ska ta ton via strupen sen också.